Vad är skillnaden mellan förnybar och fossilfri el? Det här är en väldigt vanlig fråga och begreppen blandas ofta ihop. Men skillnaden är egentligen ganska enkel. Förnybar el kommer från källor som förnyas helt naturligt och aldrig tar slut, såsom sol, vind och vatten. Idag består runt 70% av Sveriges elproduktion av el från förnybara källor. Vattenkraften står för mer än hälften av den förnybara elproduktionen. Vindkraft med cirka en tredjedel och solkraft och övrig kraft för resten. Förnybar el är alltid fossilfri, men fossilfri el är inte alltid förnybar. Fossilfri el är alla energikällor som inte kommer från fossila bränslen, som kol, gas och olja. I Sverige kommer den fossilfria elen framförallt från kärnkraft och olika förnybara energikällor. Kärnkraftsbränslet uran är vanligt förekommande i naturen, men det är inte en förnybar källa som kommer finnas för alltid. Kärnkraften är med andra ord fossilfri, men inte förnybar. Varför ska man då välja förnybar el? Fossilfria alternativ behövs för att klara den gröna omställningen här och nu. Men de förnybara energikällorna är det som vi på Skellefteå Kraft väljer att satsa på. Vi ser styrkan i 100% förnybar kraft då den är långsiktig, hållbar, aldrig tar slut och inte avger några farliga restprodukter eller föroreningar. Och ju fler som väljer 100% förnybar el, desto snabbare driver vi på omställningen till ett mer hållbart samhälle. Vilket är viktigt eftersom vi vill nå EU:s högt uppsatta mål om att vara helt klimatneutrala till 2050.